Som kallas Fläcksjön. Denna sjö gömmer en liten idyllisk plats omspunnen av historiska minnen och romantiska sägner. Platsen heter Braheholmen. På denna holme byggde riksdrotten greve Magnus Brahe Axholms slott. Slottet var byggt i sten med koppartak, spiror och torn. Året var 1559. Greven hade en dotter som hette Ebba. Ebba blev tidigt moderlös och skickades till hovet i Stockholm för att bli hovdam. Där träffar hon kungen, Gustav den andra Adolf, som blir förälskad i Ebba. Hans känslor är inte obesvarade. Och året är 1611. Gustavs moder, Kristina av Holstein-Gottorp, såg med oblida ögon på det förälskade paret. För att stärka Sveriges makt ville hon att Gustav skulle äkta en tysk prinsessa. Legenden berättar att det unga kärleksparet tog sin tillflykt till Axholms slott, där det under de uråldriga trädens beskyddande grenar i månskenet kunde ostörda få drömma sin kärleksdröm. Den dröm som de båda visste aldrig skulle bli sann. Allra käraste fränka, jag hade förhoppats jag efter eder till sägelse, var efter jag stor längtan have skulle hava fått tala med eder min käresta, till att bjuda er godnatt. Då haver jag den dristighet och på mig tagit, utav den stora affektion och goda vilja som mitt hjärta med eder uppfyllt är. Detta grova skitna
runda papper med min onda stil att bemåla detta grova skitna papper. Betrakten att jag bär sorg efter eder och ändå jag ifrån eder måste skiljas med kroppen skall och hjärtat och tanken stadigt hos eder bliva. Och efter det jag befruktar att jag en tid lång måste eder åsyn och umgänge mista. Då haver jag den dristighet och på mig tagit utav en stor affektion och goda vilja som mitt hjärta med eder uppfyllt är. Detta grova skitna papper med min onda stil att bemåla detta grova skitna papper. Detta grova skitna papper med min onda stil att bemåla detta grova skitna papper. Änkedrottningen Kristina förvarnade Ebba om att det inte skulle bli något äktenskap mellan Ebba och Gustav. På slottet skrev hon med sin diamantring på ett fönster. Det ena du vill, det andra du ska. Så brukar det gå i dylika fall. Ebba skrev till svar. Jag böjer mig för viljan din och finner mig i lotten din. Gustav föreslår hans nära vän Jakob de la Garde som lämplig make till Ebba. Jakob friar till Ebba genom ett sändebud på Axholms slott. Smickade
sorger föda. Det är en mun som tjusar för att föda. Jag ska min trötta vandring stå. Och Gustav, vad du blev att försaka, tänk du med sköld på dina gardias maka. Och Gustav, vad du blev att försaka, tänk du med sköld på dina gardias maka. Kvällen sol i vågorna sig släckte. Jag lycklig var då morgonen mig väckte. Och kvällen sol i vågorna sig släckte. Gustav drog ut i kriget, men legenden berättar att när han fick kännedom om giftermålet mellan Ebba och Jakob, så red han i spårsträck från krigsfältet. Rastade på Väsby kungsgård. Red vidare, fortfarande i spårsträck mot Braeholmen för att förhindra giftermålet. För att vinna tid red han inte runt sjön utan lät hästen simma över. Men han hann inte. Bröllopet var redan i full gång. Kristina hämtar den tyska prinsessan och Gustav blir glad igen. Thank you.
berättar legenden. I verkligheten så vigdes Ebba och Jakob i Storkyrkan i Stockholm 1615. I mitten av 1700-talet så brann slottet Axholm. Bron rasade. 1807 byggde greve Posse den nuvarande paviljongen. På dit är ni välkomna allihopa. Det passar. Finns där borta eller skönt? Tack så hemskt. Visst är vi imponerade. Oj, oj, oj. Kan ni köra repris? Alltså jag är ju lite besviken att jag har trott i över 60 år det där med Gustav II Adolf, han simmar och sjön. Och så var det inte så. Men det är huvudsaken om vi får tro på det. Jättemycket. Regissören hit. Elisabeth, kom och berätta lite om text och musik och sånt där. Eller? Texter har ni hittat? Ja, men... Det är alltså Gustav II Adolfs kärleksbrev till Ebba Brahe. Och så är det Ebba Brahes kärleksbrev också då. När hon får reda på att hon inte kan få Gustav. Som de har tonsatt. Väldigt fint tycker jag. Och sen har vi alla hjälps åt med kläder och vi har sytt och vi har jobbat hårt med det här. Och alla har varit jätteduktiga och intresserade. Så det var jättekul. Tack snälla ni.